Hej och välkomna till Inet, mitt namn är Annika och i dagens video så ska jag presentera dessa A30-lurar från Logitech Astro. Detta är ett par trådlösa gaminglurar som kommer med mångsidig kompatibilitet. De har unik design och bra komfort för dina långa gaming-sessioner. De kommer i två stycken olika färger, en vit och en mörkblå. Sedan har de den här holografiska färgen på sidorna och de här avtagbara hörlurstaggarna. Sedan kommer de också med en avtagbar mikrofon, men även inbyggd mikrofon så att du kan välja vilken av dem du vill använda. Och de kommer också med bra kompatibilitet som sagt, att de är både kompatibla med till exempel PlayStation 5 och Xbox Series X, likaväl som PC och Nintendo Switch. Sedan så kan du också vara uppkopplad till mer än en enhet samtidigt, som är verkligen en stor höjdpunkt med dessa lurar. Och i dagens video kommer jag som vanligt gå in på allting du behöver veta om dessa gaminglurar, men i dagens video ska jag börja med utseende och bygge. Så som ni kan se så är det väldigt unika till utseendet med fyrkantiga kåpor, de här detaljerna på sidorna. Dessa lurar är väldigt välutrustade med en hel del skum så att det ska ha så bra komfort som möjligt. Jag skulle säga att kåporna är lite på den mindre sidan, men själva huvudbandet passar i princip alla huvudformer. Så vet du om att du har lite större öron så kanske de här kåporna inte kommer sitta över hela öronen. Men jag skulle säga små till normalt stora öron kommer inte ha några större problem. Vi ser också att höger och vänster är tydligt indikerad, där vi ser att det är lila på insidan av de vita och rött insidan på de blåa. Vi har bra rörlighet till dem så att man kan böja och vrida dem lite hur som helst utan att de knakar eller så. Jag skulle säga att bygget känns otroligt välbyggt och lyxiga. Det är också en av de största höjdpunkterna. Och sen att du också kan vrida kåporna halvvägs runt så att de kan ligga platt när du har dem så här runt halsen, så att du inte behöver gå runt med dem som en scarf så här liksom. Och man får också med ett sånt här hårt fodral till dessa lurar så det blir enkelt att ta med dem, och du får också liksom extra utrymme i den här för alla kablar och sånt som du får med. Man får med en laddningskabel och en 3,5 mm kabel och då för receivern, så att allting får plats i den här väskan och att den är liksom hardcover så att ingenting kommer gå sönder när du bär med i dem. Vi hittar några knappar på båda kåporna där vi bland annat har en på- och av-knapp. Vi har en bluetooth-knapp. Vi har en mute-switch för mikrofonen. Sen så kommer den också med en sån här fyrkantig joystick som matchar självaste formen på kåporna. Och den här joysticken går då att vrida upp, ner och åt sidorna. Upp och ner är volymen. Åt sidorna är game voice balance. Och vad game till voice balance innebär är hur mycket du vill höra spelet respektive hur mycket du vill höra dina vänner när du sitter och spelar. Så vill du fokusera på spelet och tycker dina vänner skriker för mycket så kan du ändra det direkt på hörlurarna. Och sen istället vill du bara sitta och prata med dina vänner och inte lyssna så mycket på spelet så kan du höja det. Eller ifall du vill ha då någon balans mitt emellan. Denna joysticken kan också användas för att styra musik. Så du kan antingen använda den för att playa och pausa musik. Och sedan kan du också använda den för till exempel svara på telefonsamtal ifall du har dem uppkopplade till mobilen. Så det är liksom ett par vardags blandat med gaminglurar helt enkelt, då vi har båda kontrollerna. Och komforten och passformen tycker jag är väldigt bekväm. Man kan ha den under väldigt långa gaming-sessioner. Såklart kan det vara lite subjektivt beroende på hur de sitter på. Men de kommer verkligen väl utrustade med en hel del skum som sagt. Och sen skulle jag säga att passformen är lite på den mindre sidan. Men ifall du har normalt stort huvud till mindre så skulle jag säga att de passar. Vet du om att du har väldigt stort huvud och väldigt stora öron så kanske du får kolla på någon annanstans. Men dessa lurar tycker jag är väldigt bekväma i och med att skummet är väldigt mjukt och det kommer väldigt mycket av det. Men bygget känns överlag robust och stabilt och jag skulle inte säga att de känns plastiga eller bräckliga även ifall de är gjorda i plast. Utan jag skulle säga att bygget ihop med seamless anslutning är de största höjdpunkterna med detta headset. Och på tal då lite om seamless anslutning så har vi en hel del olika anslutningsmöjligheter. För gaming så kommer du vilja använda den trådlösa 2,4 GHz receivern som man får med. Men du kan också koppla upp dessa via bluetooth till exempel då mobilen eller liknande. Sedan får du också med en 3,5 mm kabel ifall du vill koppla in på det sättet och inte behöva oroa dig över batteritiden när du spelar. Och sen så kan du också såklart ladda med en USB-C till A-kabel. Så du kopplar in den med USB-C i lurarna och USB-A till där du laddar, antagligen datorn då. Anslutningen har varit otroligt seamless och verkligen imponerande över att de inte har laggat eller på något vis liksom inte är kopplats upp som de ska. Jag kan liksom ha dessa lurar uppkopplade med bluetooth till min mobil och liksom prata i telefon där
samtidigt som jag hör ljudet från ett spel på datorn när jag har dem uppkopplade med en 2,4 GHz receiver. Så jag kan höra ljud från två stycken olika enheter samtidigt, vilket är väldigt imponerande att det fungerar så väl. Och sedan om jag skulle gå liksom ur range för receivern så är de ändå uppkopplade med Bluetooth till mobilen. Och sedan när jag kommer tillbaka så kopplas de upp väldigt snabbt automatiskt till receivern. Så det här tycker jag de verkligen har lyckats bra med. Jag har än så länge inte stött på några problem, men det är verkligen imponerande hur seamless den här anslutningen lyckas vara och hur smidigt det är att byta mellan enheter eller köra två enheter samtidigt då. Batteritiden är stabil på upp till 27 timmar, vilket är bra för den här prisklassen och kommer förhoppningsvis hålla dig en bra stund. Och sedan så kommer ju de här lurarna som sagt också med en avtagbar mikrofon, men du kan ju också använda den inbyggda mikrofonen ifall du inte vill ha en sån här extern boom-mikrofon. Och de inbyggda mikrofonerna låter så här, så att du kan antingen välja att ha då den externa boom-mikrofonen som kommer vara något bättre än de här inbyggda. Men även till vardags när du vill typ svara i telefon eller liknande så kan du ändå välja att använda de här. Och då behöver du heller liksom inte ha en stor mikrofon när du åker i kollektivtrafiken eller liknande. Utan det är bra att de både kommer med inbyggt och extern då. Så lite om ljudbilden då, som kan vara lite subjektivt, men jag ska göra mitt bästa i att försöka förklara det. Detta är ju ett par gaminglurar och man märker på ljudbilden att de är utformade för just gaming i och med att vi har ett väldigt detaljrikt ljud. Dock skulle jag säga att vi har ändå en stark bas och vi har bra mellan- och höga register. Dock så önskar jag att de kanske var lite mer omslutande i ljudet till just musik. Så till väldigt dynamisk musik som väldigt mycket modern musik är, alltså modern popmusik eller så här contemporary då som vi kan kalla det. Där krävs det att det är väldigt mycket dynamik i ljudet så att vi får en väldigt uppslukande känsla. Detta upplever jag inte att vi får av den här ljudbilden från dessa lurar. Jag tycker att de duger till musik, men det är ju inga musiklurar i första taget, utan man märker att de också är då utformade för gaming. Och sedan så kommer de här också med en EQ inne i mobilappen Logitech G Hub, och det finns ju också en app på datorn. Men på mobilen får du då tillgång till en EQ så du kan balansera ljudet själv, och efter att jag hade lekt runt en del och liksom kunde balansera ljudet så tyckte jag att de var bättre till musik, men fortfarande mest fokus på gaming och vara bra till just liksom spel, detaljrikt och så. Och att du kan justera basen är väldigt viktigt när du spelar så du inte får för mycket buller när du behöver höra saker och ting. Så för att sammanfatta, bra till gaming, okej till musik. Jag hade kanske önskat lite fler presets till EQ:n för just musik så att man inte behöver balansera det själv. Men det är också lite av en personlig åsikt, men jag tror det hade underlättat och gjort de här något enklare att använda för liksom vardagsanvändaren när det då kommer till musiklyssning. Men det var egentligen det jag hade att säga om dessa Astro A30-lurar. Detta är ett par trådlösa gaminglurar där den största höjdpunkten är både det stabila och lyxiga bygget men också seamless uppkoppling. De är välutformade till just gaming när det kommer till ljudbilden, och vi har en hel del onboard-kontroller som att du kan styra Gameboy, voice balance, volym, svara i telefon, och du kan ha dem uppkopplade både till mobilen och datorn och konsolen samtidigt. Så det finns många anslutningsmöjligheter och de kommer dessutom i väldigt snygg och unik design. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om dessa Astro A30-lurar. Är det någonting som faller er i smaken eller vill ni ha någonting mer simplistiskt till utseendet? Kommentera gärna här nedan. Nu kommer jag däremot be er att gilla denna videon och prenumerera på Inets YouTube-kanal. Och så ses vi i nästa video. Hejdå! We'll be right back.